Já esperei, meu velho, você viu o que é? Satan dagen och läste min tidning, en dag som så många förut. Och jag tänkte på alla de drömmar jag drömt, som en efter en har tagit slut. Då såg jag en bild av en flicka, med en skak och en fågel i handen. Han springer iväg genom skogen, där så fort som hon någonsin kan. Med bultan i hjärta, hon springer på Tanja ber om bära och be. Hon hoppas och tror att det inte ska vara för sen. Och jag började dära i våna och nö, jag skaka och bräsla och skräck. För jag visste ju alldeles tidigt klart, det var bilden av mig som jag sett. För mitt hopp är en skarskjuten fågel, och jag ett springande barn, som tror det finns någon som kan hjälpa mig, som tror det finns någon som har svar. Har vi några trummor på bygget här? Har vi några trummor på bygget här? Martin, sätt dig åt fan. Kan vi kompa lite försiktigt för detta? Jag satt här om dagen och läste min tidning, en dag som så många förut. Och jag tänkte på alla de drömmar jag drömt, som min efter en har tagit slut. Då såg jag en bild av en flicka, med en skak och en fågel i fan. Den springer iväg genom skogen, ja så fort som hon någonsin kan. Hon springer med bultan i hjärta, hon springer på Tanja ben. Hon bönar och ber, hon hoppas och tror att det inte ska börja för sent.